Ja, idag får man skjuts i alla fall. Jag är förpassad till baksätet idag. Vi är på väg till Knutsson. Vi är faktiskt snart framme i Helsingborg. Där vi ska bo hos Sandras brorsa. Vad jag förstår blir min svåger. Och det ska bli trevligt. Vi kör träning imorgon fredag, 4 pass. Och sen är det race på söndag. Lördag. Lördag race. Det är 3 race. Sen på söndag så kommer vi åka upp till Mantorp. Då är det dags för vår sista bandag den här månaden i augusti. Det ska bli toppen där. Med lite tur får vi lite roliga gäster. Jag vet att Mac & Partner kommer i helgen. 42 man starka. De kommer med sig Castrol och UBD. Jättekul. Jag siktar ju som vanligt på att vinna alla race och sätta nytt varvrekord. Det är lite klurigt bara för att race 2 så får man starta omvänt. Så den som kommer sexa i race 1 startar etta i race 2 då. Så startar man sexa som jag gjorde på Julasringen i race 2, det gäller att ligga på om man ska genom alla. Ska vi se om vi klarar det. Förutsatt att jag vinner race 1. Min Mac & Partner räser. Eller idag imorgon är det min i alla fall. Så nu håller vi bara på att göra ordning allting. Det är dags för träning. Det är fredag morgon tidigt. Solen skiner, men det är blött på backen. Så vi får se vad det innebär för oss i form av träningen här. Vi ska köra 5 pass. Vi är mitt i första passet nu. Det är ganska dött på banan. Jag tror att alla ligger lågt första passen nu och kör resten. Jag skulle vilja ut och bara rulla runt några varv och se så att allt funkar. Så det är jag som ska köra den här bilen. Och den helröda bakom ska Torbjörn Ekstrand, som är teamägare till Nero Rosso, köra tillsammans med John Clausen. Tror jag. Från vad jag hör. Och det ska bli skoj, för det är 2 härliga killar. Nu har vi kört 3 pass, tror jag. Ja. Och Tobbe, teamchefen, kanske kan vara med och vinka lite. Nej. Ska vi gå och busa med en av deltagarna lite grann. Se hur det blir. René, dansken. Minst sagt växlande väder här på Knutstorp den här helgen. Nu är det full aktivitet här. Ett set sådana där kostar 16 000 med timpus moms. Att det är kul. Då kikar vi på fräschärsbilarna som är med i helgen. Och det är bra blandning faktiskt. Allt ifrån ett äldre, 348, 355, 360. Nummer 550, frågar GTR-bil till 360 GTR. Hej hej! Det är 360. Och sen kommer vi bortåt. Då kommer vi även se 430. Det är likadant bil som när jag åker i år. MC12 är ju någon form av halvbror eller syster till Ferrari Enzo. Vilket är intressant då, för där har vi även dagens event, eller helgens event. Okay, today we have international guests in Ferrari Challenge. So what do you think of the Swedish weather? Typical, like typical British. British? No, it's Swedish. Yeah, British is even worse. So Italy we have 40 degrees, so yeah. We enjoy. I spoke to a friend in Italy last night, he said it was 10 o'clock in the evening and 28 degrees. Yes, yeah. Now it's 40 degrees. Oh, but see, that's too warm. Yeah. Your Ferrari will overheat. Just one session? No, I've done every session, but only a little bit. Yeah. We thought we were going to be in the timesheet P1 every time. Yeah. But there is no timesheet, so we don't know. But it's okay, we've just been trying out the car and
Making sure that I can drive. Niklas, du kan ju det här. Många år i branschen. Vad är det för däck liksom? Det är ju precis börjat regna. Det är snöröjningsslicks, garanterat. Okej. Okay. Ett par varv i alla fall. Sen... Så man skulle kunna säga att vi kanske inväntar lite än. Ja. Och ser om vi ska köra någonting i pass nummer 4. Precis, jag tror inte det är så mycket att ge sig upp nu liksom. Så att, vi ligger löpt. Det enda jag skulle vilja från en körperspektiv, det är att... Med tanke på att det skulle kunna vara regn i första racet imorgon. Mm. Och torrt på kvalet. Mm. I fall att det är blött, åka ut på regndäcken och bara se att man hittar bronspunkten så man vet det i alla fall. Innan man börjar racea. Men i övrigt så ser jag ingen större poäng just nu i att förstöra bilen. Vi har vaktat och sen har det lite mer regn och sen så går vi ut och testar det. Man skulle inte vilja snurra på krönet. Det är hemskt att snurra på krönet. Det kan inte ha. Givetvis så säger jag det av en anledning. Men det är hemligt. Snyggast bil är ingen snack om den som har i alla fall. Det är vi det. Jag tänkte få bjuda på en åktur. Det är lite blött. Vi har lagt på regndäcken, men de ska ut och ställas av. För sist vi tävlade i Ferrari Challenge så hade vi regndäck när det var torrt. Så att de är minst sagt lite slitna. Och vi måste köra bort rullet som har gumma. Rullet som har gumma. Gummit som har rullat. Ska det vara. Så gasa och bromsa huvudsakt. Eller bromsa kanske främst. Kanske kan bli något litet snabbt varv, så vem vet. Här är gränden ut från banan. Vilket innebär att, ja, förutom att man är välkommen åter, att jag är på väg tillbaks till Ramlösa. Där vi ska spendera natten hos min svåger. Sandra är redan där, Alexi. De kommer inte med då. De förrädarna. De skulle ut och shoppa eller något. Ja, det var tur det, för det blev ju regn. Som ni såg så regnade det fortfarande. Så det vart ju lite åkning där i det blöta för att kolla så regndäcken var okej. Okay. Var ju de vi körde på senast på Jyllandsringen i tredje racet. När det var torrt. Så de hade ju tagit lite stryk, minst sagt. Och i det racet gick vi in och bytte till slicks. Kom ut ett varv efter ledan. Och låg sjua ut på sista varvet. Och så lyckades jag knipa tredje platsen i sista kurvan. Eller näst sista kurvan. Nu hoppas jag slippa en så här hjältedådsinsats. Utan kanske bara kunna ha en stabil helg. Och vinna varje race, tänkte jag säga. Det är alltid optimistiskt att säga så. Men det är faktiskt ambitionen. Nu kör man på lite hårdare däck än man har gjort tidigare. Tydligen. Ändå måste ju målet, eller andra målet då, vara att ta varvrekord. Som på Jyllandsringen. Det är en tradition som bör hållas vid liv. Så jag tänkte försöka, det blir nya däck på kvalet givetvis. Men sen ska vi nog försöka spara undan dem. Köra på begagnat i race 1 om det går bra på kvalet. Det är svårt att köra om här. Och sen köra race 2 med... De nya däckarna som vi har kvalat på. Det vi inte kan ta hänsyn till nu, det är ju vädret i planeringen. Så det får man ju anpassa sig efter när man vet hur det blir. Nu får du leda med på film. En månad. Något sånt. Tre veckor. Tre veckor tror jag. Och Daniel. Mm. Vi måste ju vara himla bra du, ja. Absolut. Med tanke på att pappa är bäst liksom. Ja. Ja. Mamma. Näst bäst. Näst bäst. Sen du också näst bäst. Ja, det blev kul. Jag kom precis innanför dörren. Och så kom det tre personer med två barnvagnar. Med ytterligare två personer i. Då blev det fem personer med två barnvagnar. I don't know.